Sådär ja, då är vi live. Nu är vi live. Välkomna till dagens livestream torsdag den 13 juni. Klockan är 17.30 och börsen har stängt. Badam. Ja, kul att se så många inne redan. 70 pers and growing, 75 just nu. Grafen ser ut så här. Väldigt kul att se. Och trevligt att se så många som är inne i chatten redan. Ja, vad har vi på agendan idag då? Jag tänkte att vi skulle kolla lite på hur det ser ut. Börsen är ner 1,5% efter gårdagens ståhej. Så var vi ganska mycket glada. Idag så kanske är fler är desto mindre glada. Så ja, det svänger upp och ner. Svänger upp och ner. Ska se, det var någon som skrev här. Gustav E skrev. Bara jag som gått över till Nordnet från Avanza efter att de har blivit woke. Har dock Nordnet-aktier på Avanza gått bra. Ja, det kanske är en del som har noterat min hoodie som Robert kommenterade på här med. Den här har jag fått. Och den är väldigt skön och snygg dessutom. Så ni vet. Jag är opartisk. Oberoende. Jag tar emot gåvor, men jag står inte på någons sida. Jag gillar båda. Okej, vad ska vi se då? Vad har vi för frågor i chatten hittills då? Och frågetiteln på videon eller på streamen var ju: har vi nått toppen? Är ju frågan. Vi har ju nämligen nått toppen här nu ett par gånger. Och idag en liten rekyl ner då va? Men vi är ju inne i en lågkonjunktur så det är ganska konstigt att börsen har gått upp så mycket. Och det är ganska intressant. Men vi får se hur det blir helt enkelt. Jag tror inte vi har nått toppen. Jag tror säkert att det kan bli bättre toppar framöver. Men som sagt, alltid kortsiktigt pessimistisk, långsiktigt optimistisk. Jag fick en Nordnet-kopp av Rasmus från Nordnet igår. Snyggt. Tjena Admir, trevligt. Jag såg att du hade öppnat TikTok. In och följ alla. Tack så mycket för den shouten. Det håller jag med dig om. Ja, gött. Kan man få en Nordnet hoodie? Du kan säkert flörta till det en till. Ja, jag ska se ifall jag kan flörta till med en utav Axel. Blir det någon utlottning av böcker idag? Frågar Axel. Ja, men absolut. Om vi kan väl sätta ett like-mål, eller vad säger ni? Ni får skriva i chatten hur många likes vi ska komma upp till, så kan vi alltid lotta ut lite böcker. Borde vi kunna ordna. Helt klart. Skulle du rekommendera Svolder eller Investor? Ägda B menar jag. Jag hänger inte riktigt med här nu. Men Investor och Svolder är två jättebra investmentbolag. Så att de är ingen fara alls att ha i portföljen. Just det. Evolution idag är ju lite uppe på tapeten då. Inte för att det har hänt någonting direkt, men för att vi har fått en nedgång som ni kan se här. Minus 3,3%. Frågan jag ställer mig: har vi nått botten i Evolution? Tror Karlesund slänger ut 200 millar vilken dag som helst? Ja, Evolution som ni ser har en liten slatt här i bolagsportföljen. Sen så har jag en större stek i privata portföljen då. Men på 3 år minus 32%. Yikes! Och vad hände sist då? Jo, men precis här efter mitt köp oktober 2023 nämligen, så kom ju Martin Karlesund och slängde in 100 miljoner, vdn för Evolution här. Och satte en liten botten. Och vi får väl se. Nu är det ju bara 6 dagar kvar tills 30 dagars regeln då. För insiders, så kommer ett köp ifrån insiders här på de här nivåerna, så lär det väl ske nu snart. Så vi får väl hoppas att han kastar in 200 millar. Ja, gött. 10 likes, den blir svår. Ja, vi är uppe i snart 20, så ni får skriva vad vi ska sätta som like-mål för att låta ut lite böcker idag då. Omid Tahiri frågar: hej, vad tycker du om Nelly? Jag tycker att Nelly är ganska intressant faktiskt. Nelly är ju ett klädesbolag då, som har haft det ganska tufft. Men vi ser en potentiell turnaround i Nelly.
Dels så har man ju städat ut en hel del då, och försöker göra sig av med externa varumärken och satsa på egna. Och nu är ju det här relevant ifrån 2020-2021 skulle jag väl säga. Så om man kollar på till exempel rullande 12 och sen så kan vi ju klicka bort och kolla på, jag brukar kolla på bruttomarginalen och ebit-marginalen här. För att få det lite tydligare så kan vi klicka bort den vinsten också och så ska vi se. Så omsättningen som ni ser har planat ur här. Men sen så nu då på senare tid så har man vänt till lönsamhet och marginalerna är på väg uppåt. Så det är intressant, handlas ganska billigt men har fått sig en liten studs upp här nu då senaste tiden och framförallt då senaste två åren då efter deras emissioner. Jag tycker det är intressant, helt klart. Core M, så tolkar jag det rätt. PPI lägre än väntat samt högre arbetslöshet än väntat. Dåliga nyheter är nu dåliga nyheter. Börsen är kraftigt i Sverige i alla fall då. Jag vet faktiskt inte. Det har ju varit en ganska stark börs då, så att jag menar inflationssiffrorna ser ju rätt så trevliga ut ändå, att inflationen går ner och så och räntan på väg ner, så jag tror bara att det är lite sell-off kanske. Efter vinsthemtagningar och sådana där grejer kanske. Ludvig Hedberg skriver: hej, första gången jag kollar på dig live. Är det varje torsdag 17:30 du livestreamar? Bra fråga Ludvig. Du får en liten ding triangel. Nej, förut så liveade jag varje torsdag 17:30, men det blev för mycket för mitt schema så jag kör varannan torsdag 17:30. Så inte nästa vecka utan veckan därefter. Så lägg in det i schemat i kalendern så har ni koll på det. Varannan torsdag 17:30. Sen ibland så kan det komma, undantag och så vidare, men ja. Mr Average, hej, jag äger 6 fonder långsiktigt för pensionen och 6 stycken medellångsiktigt. Är det för många fonder jag investerar i? 12 stycken fonder totalt. Jag har ganska många fonder också. Att ha olika portföljer, om du har det, liksom en fond för pensionen och en fond för medellångsiktigt, så tycker jag inte det är några konstigheter att ha 6 stycken fonder. Jag brukar säga när man är ny och inte har liksom börjat spara än, så kan det vara sunt att ha kanske 3 stycken fonder eller att sikta mot att ha 3 stycken fonder. Sen så ifall det är så att du känner att du vill ha 6 stycken fonder så funkar ju det jättebra. Inga konstigheter där. Tror du om Stillfront? Stillfront är väl ett gamingbolag som jag har ganska dålig koll på. Jag vet att det har varit lite härver där i. Jag gillar inte sådana här grafer, men jag är inte alls djupt insatt i Stillfront, så jag kan inte så mycket om dem tyvärr. Därför håller jag mig borta då. Nu ska vi se, det bara rasslar in massa frågor i chatten. Så vi börjar nerifrån och upp. Jake, vad skulle du rekommendera att jag väljer att investera i imorgon? Investor B eller Lysa? Och nej, jag tänker inte välja 50-50 båda. Ja, den är svår faktiskt. Om man tänker så här då, Lysa har ju Lysa har ju en ganska stor exponering mot USA som har gått ganska starkt, men sen så har ju också nu då kronan tagit ikapp lite. Dollarn har fallit då, kronan har stärkts. Som vi kan se, så många som kanske frågar sig här nu då varför globalfonder till exempel har gått ner fast då amerikanska aktier är upp, så är det ju för en stor anledning är ju tack vare det här då, för att dollarn har försvagats mot kronan då. Så först och främst hade jag kollat lite över fördelningen i portföljen. Jag själv tycker att det är ganska sunt att kanske ha en 60-40 mix eller 50-50 eller någonting mellan typ global eller USA och Sverige. Och har sett, eller känt tidigare i alla fall, att det är mer potential i Sverige. Nu har ju Investor gått väldigt starkt. Så man får ju tänka på att Investor är ju en ganska koncentrerad investering mot Sverige då. Och Lysa är ju väldigt mycket mer diversifierad. Där får du ju till och med Investor. Så jag kan ju inte rekommendera dig vad du ska göra, utan det är alltid ditt egna beslut. Men vad jag hade gjort, jag tror nog, det är svårt att säga faktiskt. Men jag tror faktiskt kanske att jag hade nog kört,
Ja, Investor kanske. Ja, det är svårt. Men sett för min fördelning så hade det nog varit bättre att köra Lysa faktiskt. Ja. Admir frågar ju där, vad är ditt största innehav just nu? Och det var ju lite komplettering till den frågan då. Mitt största innehav är Investor. Och av den anledningen kanske det hade varit sundare för mig att byta till att investera mer i Lysa istället. Ja, intressant. Kent Agent är back in the chat. Kul att se dig. Kolla in Hexatronic på Börsdata tankar. Hexatronic har ju gått som tåget verkligen det här året. Ah shit, den är nästan 100% upp alltså. Man får ju nästan lite FOMO. Och jag sa ju det för kanske, ja, vad kan det ha varit? Några månader sedan, ett halvår sedan, att jag tyckte att det såg billigt ut, men att det fortfarande är för svårt. Vissa saker som man har tappat lite förtroende för Hexatronic, att man slutar redovisa, vad är det, orderbok och sådana grejer. Och senaste rapporten var väl inte så jäkla rolig, men sen så är det väl en del som har sett och konkurrenter i USA eller något sånt tror jag, som har gjort att man har fått upp liksom hoppet liksom för Hexatronic igen, att man ska börja växa nu igen då. Och gör de det, om de börjar växa igen, ja men då kanske det är så att det börjar se intressant ut. Absolut, så kan det vara. P-talet tidigare här nu då, P5, P7. Och sen så nu uppe i typ P16 då, på senaste kvartalssiffrorna. Nu kollar jag på rullande 12. P16 om de inte växer är ju inte billigt. Men är det så att de börjar växa igen, ja men då kanske det är rimligt. Men jag tycker inte det är jättebilligt alltså. Så är det ju. För är det så att man minskar vinsten som man gjort tidigare här nu då kommer det bli slakt på kursen tror jag. Så var försiktiga med Hexatronic och inte in för tungt där nu. Skulle jag säga. Jag sitter på läktaren och ja, gläds åt de som tjänar pengar. Så. Köpt mer Evo. Jag kan inte kommentera den frågan just nu, men jag kan väl säga som så här att jag tycker att nivåerna runt tusenlappen är helt klart intressanta. Det är en exklusiv feature för medlemmar. Men det kommer jag uppdatera er om i en kommande video, såklart. Vad tror du om Indutrade? Indutrade är ju ett väldigt, väldigt bra bolag som har gjort det bra historiskt och ett stort innehav i Lundbergs förvärvsbolag. Och vad kan man säga om dem då? Värderingen är väl lite saftig kanske, men de har presterat väldigt bra år efter år, många år. Kollar vi på 5-årshorisonten, okej, vad har hänt här då? Tillväxten taktat ner lite, ja, men det är, jag kollar på kvartal, om vi kollar på helår istället, ja, där då. Så ja, värderingen är ju lite saftig såklart, men tidigare så har man vuxit med 10, 15, 25%. Och vuxit vinsten även där då, ganska kraftigt. Så man gör ju saker rätt i alla fall när man förvärvar bolag. Det är ett bra bolag helt enkelt. Men jag är för dåligt insatt i just det. Så jag nöjer mig med att äga Lundbergs och att de har koll på när det är billigt eller inte i Indutrade då. Hur ser skräckindexet ut? Jag antar att du menar VIX kanske? VIX-index, eller menar du Fear and Greed? Vi ska se. Ja, kan man se den här? Det kan man göra. Eller är det Fear and Greed kanske vi ska kolla på istället. CNN. Vad har vi den på? Vi har på, ja, lite mer på Fear nu, men inte extreme Fear ändå. Men vi är ju fortfarande på toppnivåer liksom, så att ja. Jag köpte Evo i alla fall, sa Gustav. Snyggt. Jag tror nog inte det är en dåligt att köpa här, men vi har ju sett en extrem nedgång nu senaste tiden, så att man undrar ju om det är någon som vet någonting som inte vi vet, eller liksom varför folk säljer av. HP Simracing, hej Marcus, tjena på dig. Vad tror du om inflationssiffrorna imorgon? Blir det börsglädje imorgon? Ja, imorgon så får vi ju i Sverige lite inflationssiffror. Vi har ju fått det i USA. Och det kan säkert bli börsglädje. Tack så mycket The Pup för subscriben. Uppskattat. Är det så att vi får fina inflationssiffror, att inflationen är på väg ner, så kan det säkert bli en liten återhämtning.
Jag sitter på en hel del fastigheter och där kan det väl vara så kanske att de får lite till då. De har ju fått lite smällar på sig efter att man har tagit ut lite mycket räntesänkningar i förskott tror jag. Och ja, helt enkelt att därav nedgången då senaste tiden. Men så verkar det ha vaknat till liv lite igen efter USA-siffror och sånt. Lucky Luke, vad tycker du om Svedbergs nu när det har gått upp så mycket? Svedbergs är ju ett intressant bolag faktiskt. De har ju gått extremt starkt i år och jag har väl känt lite sådär desperation för att man inte har legat tyngre då såklart. De har gjort förvärv och de håller ju upp liksom siffrorna och Skandinavien liksom hänger inte riktigt med. Men man har stärkt sina marginaler, vilket är positivt att se. Och hoppas väl att Skandinavien vaknar till liv, Sverige i alla fall. Tycker inte det ser jättedyrt ut om man blickar framåt några år. Men sen så nu har ju värderingen kommit upp ganska mycket. Om vi kollar på senaste siffrorna då så är vi på P21 då. Men om man drar ut horisonten och kollar på helår och så kan vi klicka på lite estimat i börsdata så kan vi se att estimaten för 2024 på Factset ligger på P13. Min egna ligger på P16 men ja, man ska inte ta mina estimat på jättestort allvar. Börsdatas estimat är 14,6 och så kollar vi framåt till 2025 så har vi P11. För mina estimat P12,5 så där kanske jag behöver justera mina estimat lite. Ja, P12 och framåt. P12 är inte alls farligt för Svedbergs om man tittar framåt på 2025 då liksom. Så är man tillräckligt långsiktig tror jag inte alls att det är så dumt med Svedbergs nu då. You're awesome! Då ska vi se. Ja, jag kan ju för er som undrar så la jag ju en länk i chatten. Jag la ut den på Instagram igår. 100 kronor gratis bitcoin då. Trio kör någon sån här tävling. Vad heter det? Om man reggar sig på Trio så får man 100 spänn i bitcoin. De har ju precis noterat sig med och då var det någon som frågade: är de säkra? Ja, de är säkra. Jag har använt dem i flera år. Om man är snabb så hoppa in och tanka hem dem där. Sen är det bara att ta ut dem eller göra vad man vill med. Köpa shitcoins eller whatever liksom. Så gör det. Har vi mer då? Hjorten. Nu rasar allt. Lika bra att sälja av. Börsen kommer rasa till 1000%. För er som har varit med mig så kanske ni såg min aprilskämtsvideo för några år sedan när jag sa att börsen skulle rasa 200%. Ja, vi får se hur det blir. Det kan säkert vara så under sommaren att det skakar till lite grann. Men då är vi redo med våra stridskassor och bara hamrar in. Ge fan i säljknappen och sen så passar vi på att köpa billiga bolag. Tjena kingen, hallå Brugge. Hallå Sandelius, roligt att se dig med. Riktigt kul. Åldersgräns på Trio, jag tror att det är 18 bast. Men du får kolla. Det är bara att testa. Signa upp mamma, pappa och syrran och brorsan och hova hem de här gratis bitcoinsen. Gött. Jacke in i chatten med, roligt att se dig. Tjena, kan man se vilka analytiker som faktiskt data kommer ifrån på börsdata? Nej, jag tror att faktiskt det är en samling. Jag har faktiskt dålig koll på det. Faktiskt Business Data Analytics. Integrerad data. Jag tror att det är typ en samling utav estimat eller något sånt. Men jag är lite osäker på den faktiskt. Jag får kolla upp det. Någon i chatten kanske kan hjälpa mig. Men jag tycker det är trevligt att se faktiskt att det finns. När blir det livesändning med live trading? Ja du, det får vi sätta upp på to-do-listan. Men vem vet, vi kanske skulle in och ralla lite amerikanska stonks live. Kanske handla lite GameStop och sådana grejer. Mr. Average frågar, hur tror du generellt att ekonomin kommer se ut om 10-15 år? Situationen i världen känns ganska oroligt. Ja, men så är det ju. Oro kommer och går hela tiden. Jag tror att vi kommer leva ett ganska soft liv om 10-15 år om jag ska vara helt ärlig. Med AI och all teknologi. Det är bara att kolla tillbaks på hur det såg ut för 10 år sedan här. Alltså
Det var ju skandal när man kollar på liksom internet och allt sånt. Det har ju gått så jäkla fort eller? Så att jag tror att vi kommer ha det ganska soft om 10-15 år. Och att ekonomin kommer vara blomstrande. Eller så är det helt tvärtom. Det är total katastrof. Men jag är inte orolig. Och Cat är inne med. Roligt att se dig. Trevligt. Välkommen. The Pup frågar. Är Avanza Zero, Swedbank Robur Technology A, Spiltan Global Fond Investmentbolag och Länsförsäkringar Global Index en bra start för en startportfölj? Ja men absolut, det skulle jag helt klart säga. Sen så får du ju tänka på, i det här fallet så har du ju bara en fond som är liksom exponerad mot Sverige, Avanza Zero. Och sen så har du Robur, du har Spiltan Global, Länsförsäkringar Global. Det är 3 stycken USA-fokuserade fonder. Så tänk på det, att de 3 går ganska likvärdigt hand i hand ändå. Det är väl Spiltan Global Fond då, som kanske är lite mer nischad mot investmentbolag. Så tänk över fördelningen där så att du inte har för mycket tyngd mot USA. Exempelvis eftersom vi har fortfarande, även om dollarna kommer ner lite, så är det ju ändå ganska hög dollar. Och USA har ju gått väldigt starkt. Så att du har en rimlig fördelning däremellan då. Men det är bra fonder, absolut, så är det ju. Gjorde konto på Trio nu, hur får man pengarna? Jag använder din länk, skitbra, man måste använda länken, man kan inte bara gå in på Trio utan man måste gå via min länk. Det var någon som skrev på Instagram igår, bara, det funkar inte. Jag bara, använder du länken? Han bara, nej. Jag bara, nej, okej, that's why. Så använd den pinnade länken i chatten. Och du ska se dem på när du har gjort den här KYC:n, när du har registrerat dig. Då ska du kunna se att du har så 10 euro i bitcoin på kontot då. Så det är bara att bekräfta i chatten sen. Om det inte funkar så skriv till supporten. Men alla som har gjort det hittills på Insta har sagt att det funkat i alla fall. Så det är gött. Då ska vi se. Vad ska vi se? Tror du att du kommer byta från Avanza till Montrose när de lanseras? Jag tror inte jag kommer byta, men däremot så kommer jag testa dem, helt klart. Jag testar alla plattformar, så alla tjänster som jag liksom rekommenderar eller länkar till, det är tjänster som jag själv har testat. Så är det ju. Och Avanza gillar jag, Nordnet gillar jag har testat Levler, jag har testat Saver, jag har testat Fondo, jag kommer testa Montrose, jag är med i betan och vi får förhoppningsvis access till den i sommar. Sen får vi se om Montrose är liksom överlägset, ja men då kan det ju vara så att jag byter. Helt klart, men jag tror att det är ganska låg sannolikhet för det, för att man är bara för lat liksom. Men sen kan det ju vara att jag kanske putsar in nya pengar på Montrose istället, ifall det är så att jag gillar det bättre. Det beror ju på vilka avtal man får och liksom vilka fördelar, för de säger ju att ju mer pengar man har desto mer förmånligt kommer det vara. Och jag vet inte vad kravet kommer ligga på där, om det kommer vara liksom 1 miljon eller 3 miljoner eller 5 miljoner eller 100 000, det är jättesvårt att säga, så att det beror ju på vilken deal man får helt enkelt. Men jag kommer testa. Det fungerade. Grymt. Tack så mycket för att du bekräftade. Snyggt. Får du skriva vad du ska göra med bitcoinsen med då. Hej Josefin, låter intressant. Kul. Lysa har gått ner lite. Ja men kul. Vi kan ju hoppa in på Lysa och kolla. För det brukar jag göra varje stream, så nu kan jag göra det lite tidigare. Och är det så att man vill testa Lysa och man vill stötta mig, så kan man ju använda länken i beskrivningen. Får man 20% rabatt på fondavgiften. Så, och då kan jag ju förklara återigen varför Lysa har gått ner lite grann då. Och så här ser min portfölj ut. I år så kan vi se som max så var jag på plus drygt 16% ser det ut som. Nu har det kommit ner lite grann, så nu är jag plus 13 i år på Lysa då. Ja, som jag nämnde tidigare så har vi ju dels då dollarn som har gått ner lite grann. Om vi kollar på dollarn här, det man får tänka på är att det är en stor del av Lysa, om man har 100% aktier som mig, i alla fall i bred, det är ju, då får man ju exponering mot dollarn liksom. Så tänk på det, på en månad så är dollarn ner 3,4%. Och då får du också den nedgången då. Så det är därför jag tjatar om det i tidigare videos, kanske för några månader sedan och sånt. Att ja, men tänk på det, dollarn är ganska hög, så många som bara köper globalfonder får ju en stor dollarexponering.
Och dollarn har ju varit som mest på toppen här över 11 spänn. Om vi kollar liksom historiskt så har ju dollarn ibland handlats till kanske 8, ja, för länge sedan till och med 6 kronor här någonstans då. Och då får man ju tänka på det, att man får en dollarexponering, och är det så att man bara trycker in liksom 100 000 på när dollarn kostar 11 spänn och USA-aktier går ner plus att valutan, dollarn går ner eller att svenska kronan stärks, så får du ju en dubbel negativ effekt där. Och det är ganska många som missar det då. Och därför så är det ju också viktigt att man löpande sparar mer. För köper du mer när dollarn har gått ner så köper du ju också mer amerikanska aktier till en lägre dollar. Vilket är positivt då, på sikt då. Så det måste man ha med sig och tänka på. Tar ut pengarna nu, ska köpa 2 öl på Lion Bar, Elin, tack. Jävla kung alltså. Kung! Ja, gött. Kat, jag är ju preggo. Ja, stort grattis. När tycker du man ska börja spara till barnet? På vilken plattform och vilken peng per månad är minimum för en nice utveckling, tror du? Ja, men det här är ju alltid en sån här det beror på-fråga, skulle jag väl säga. Men först och främst så måste det handla om hur mycket ni har råd att spara till barnet. Och är det så att man känner, en del föräldrar brukar känna så här, barnbidraget, vi behöver inte det. Utan då tar man barnbidraget och sparar. Till exempel för att man har råd med sina löner och för kostnader och utgifter i samband med barnet. Ja, men då tar man 12,50. Det är väl en jättebra summa att börja med. Och är det så att man inte har råd att lägga 12,50 i sparande till sitt barn varje månad, ja, men börja bara med kanske en 500 då, eller kanske 200 eller någonting. Så att allt sparande är ju bra egentligen, skulle jag säga. Så någon hundralapp räcker ju. På vilken plattform? Ja, men det jag skulle säga, det är ju Avanza, 50 000 gratis utan avgifter. Sen har du Nordnet, 50 000 utan avgifter. Och sen har du Levler, ingen gräns, ingen beloppsgräns. Förutom på fonder då, förlåt. Men på aktier, ingen beloppsgräns där fram till 2025 mars. Länk i beskrivningen om man vill lägga sig där och testa. Men börja där du känner dig bekväm. Känner du dig mest bekväm på Avanza, börja där. Maxa kontot till 50 000. Sen så kan du gå över till Nordnet, maxa kontot 50 000. Och sen kan du köra Levler liksom. Sen kanske du inte sparar ihop 50 000 till barnet första året direkt. Sådär, men det kan väl vara bra att liksom ta det som du känner dig mest bekväm med liksom. Och sen så sätt upp ett månadssparande då, så att det automatiskt går. Tycker du att utdelningar är överskattade? Både ja och nej, skulle jag väl säga. Alltså, jag skulle väl säga att utdelningar är kul att få, det är nice. Men det är lite... alltså det är inte viktigast, skulle jag väl ändå säga. Det är liksom... totalavkastningen är det som är viktigast. Så en del brukar ju gilla att köpa till exempel den här exakt högutdelande. Och tittar man på 5 år så har den inte presterat så bra, men man måste ju kolla den återinvesterade. Kollar vi på 5 år, vi kollar mot OMXS30 som är återinvesterad eller med utdelningar. Då ser vi, om vi tar bort den här lilla senaste kursen, så kan vi se att exakt högutdelande har på 5 år gett 15%, men har man återinvesterat utdelningen så har man fått 42%. Men jämför vi det med börsen så har den presterat 83%. Eller då. Och det är typ som Avanza Zero här liksom. Så ja, jag tycker att utdelningar är överskattade ibland i vissa bolag. Men i andra bolag så kan det ju vara nice också. För det är ju en sorts trygghet att veta att de har råd att betala utdelningen. Så det känns ju, då får man ju liksom en indikation på stabilitet i bolaget ändå. Men jag är inte sån som jagar liksom hög direktavkastning och sånt. Jag gjorde det förr dock, men jag har lärt mig den hårda vägen. Att det är inte så viktigt. Jag förstår, jag satsade 10 000 på Lysa. Bra förklaring med Lysa och dollar. Snyggt, bra jobbat, var långsiktig och glöm inte bort att månadsspara heller då, när det går upp och ner sådär. Tack för toppensvar, tack själv, trevligt. Är det verkligen klokt att flytta sin tjänstepension till Avanza, Marcus? Är det något som du har gjort? Jag har några slattar tjänstepension, men det här är ju min tjänstepension typ. Så mitt bolags pengar
som vi ser här, det är ju liksom det som är min tjänstepension skulle man väl kunna säga. Så jag kan ju välja att sätta upp en tjänstepension, men istället för att de ska vara låsta till 50 så kör jag det på en kapitalförsäkring bara, så kan jag ta ut det som utdelning vid 40 om jag vill eller någonting så. Så jag har inte flyttat min tjänstepension till Avanza, men hade jag kunnat det, då hade jag flyttat den till Avanza eller till Nordnet beroende på vem som man kan då göra det hos. Så absolut, det tror jag är sunt. Man får ju mycket billigare avgifter ofta också, så att, och större utbud, köpa aktier och sådana grejer då. Jag såg att det var någon som skrev Nivika, Investor, yes. Nivika är också ett litet innehav i min portfölj, ett fastighetsbolag som har gått hyfsat bra i år i alla fall. Finns i min privata portfölj som sagt. Har studsat ner lite nu och vad kan man säga om det då? Småländskt intressant bolag som nu har fått in en ny vd, Sverker Källgården. Om man känner till Cibus så var han vd där innan. Så får vi se ifall han lyckas och liksom få till några större intresse för bolaget. Det är ganska fortfarande relativt okänt bolag det här. Inte en jättestor position i min portfölj, men intressant ändå. De har ju då både kommersiella fastigheter, det vill säga man hyr ut till företag, och att man hyr ut till privatpersoner. Och man har 100% bankfinansiering, så att man har inga dyra obligationslån och så vidare. Men jag tycker det ser intressant ut, absolut. I och med dess högutdelande utveckling tänker jag att man kanske ska ha det på ett AF-konto. Ja, utdelningar och sånt är ju, får man ju tänka på, skattefria på ett ISK eller en kapitalförsäkring. Men på en aktiefondkonto så får du betala 30% skatt på utdelningen. Så det är ju lite negativt skulle jag tycka. Så jag hade hellre velat ha utdelande aktier på ISK eller KF då. Hur ser du på Axfood, frågar Josefin, med tanke på att de har köpt upp konkurrenterna. De kan ju höja matpriserna mer nu, nästan som ett monopol. Ja, men bra fråga. De köpte upp Citygross. Och jag tror inte att det är någonting dåligt. Jag tror att det är bra, för ICA har redan en så pass stor stek. Vi kan väl för kontext få lite relevant b-roll här då. Axfood köper Citygross, så påverkas matpriserna. Ska vi se vad SVT skriver här nu då. Matpriserna. Nu försvinner den sista oberoende aktören på marknaden, säger Ulf på Matpriskollen. Trots det tror Masur att köpets utfall kommer påverkas av vad koncernen väljer att göra med kedjan, därför inte behöver betyda högre matpriser. Precis. Nej, alltså jag tror inte att det här kommer vara någonting som ökar matpriserna, utan kanske snarare sänker matpriserna. Därför att Axfood vill ju ta mer marknadsandel från ICA. Så att jag ser inte det något som konstigt. Och jag tror att det är bara positivt för Axfood faktiskt. De är duktiga på det de gör och kan säkert skapa synergier för bolaget då. Hur ser du på investeringar i fastigheter på börsen? Svårare att analysera IMO. Jag håller helt med dig, Marcus. Det har jag fått känna på nu sedan jag började spara på börsen för 10 år sedan. Men det är ju mycket räntestyrt liksom. Ränta upp dåligt, ränta ner bra liksom. Det är typ så. Och sen så kan man kolla på substansvärde, driftöverskott, driftnetto och sådana grejer då. Men jag ser det mer som liksom realinvesteringar som är ändå bra att det är inflation. Och när räntan går ner och vi fortfarande har lite inflation så får ju de höja sina hyror, och när räntan går ner så sjunker deras kostnader och de får en finare hävstång liksom. Hus kommer alltid behövas. Vi kommer alltid behöva tak över huvudet. För det är ingen som vill vara ute i sånt regnoväder som det har varit idag och tidigare dagar till exempel. Har du ändrat uppfattningen om Hexatronic nu efter rusningen? Alltså så här, när Hexatronic går upp som det har gjort nu, då är det ju många som helt plötsligt tycker att det är världens bästa bolag.
Och det här är ju farligt därför att man dras ju lätt med när det sker så här. Och då kanske man ändrar sin uppfattning. Jag i mitt fall har kanske ändrat uppfattning om att marknaden kanske vet någonting som inte jag vet. Men jag har inte ändrat uppfattningen om att liksom köpa aktier igen. Utan jag känner mig fortfarande osäker. De här varningsflaggorna som kom liksom för några kvartal sedan, det är liksom... Ja, jag vet inte. Jag tycker det är svårt alltså. Och sen ökad konkurrens i USA förmodligen. Jag vill ju gärna se att de faktiskt börjar växa igen. Innan man tycker att det är intressant då. Så jag står fortfarande ganska fast vid den uppfattningen som jag hade för några månader sedan. Känns absurt att alla blir så sura när Axfood med 21% gör ett köp som växer om till 25%. Men att ICA har 50% ingen som klagar på. Nej, det är sant. Jake frågar, har du några framtida mål som kanske gör dig motiverad? Mina framtida mål, det är att inspirera fler till att våga ta steget att börja investera. Det är det som gör mig motiverad att se liksom, som nu, vi är 250 pers här som sitter och lyssnar på mig om börsen och aktier och fonder och sånt. Jag ser grafen här på min skärm här nere och den tickar upp liksom. Och det är ju dels tack till alla er som trycker på like-knappen såklart och som uppskattar att jag sitter här och svarar på frågor och ger svar och sånt. Så det är väl typ de målen som jag har. Mitt främsta mål är väl 50 000 subs på YouTube i år. Det hade varit kul att nå. Och sen så, men alltså personligen så bara fortsätta och leverera som jag gör. Jag hade ju gärna velat outsourcat lite mer såklart. Ta hjälp av någon kanske. Men det är inte helt lätt att göra det. Jag har tagit hjälp av många. Lite på frilans och sådär, vilket underlättar och skapar arbetet. Men det är också det här som är det roliga, liksom, att ha det här mötet, dialogen med er. Och det är ju sånt som gör det roligt och vilja fortsätta, helt enkelt. Ja, ranta iväg lite där nu, men så. Du hoppar över frågor, skriver Petter. Ja, men så är det tyvärr. Jag har just nu, ska vi se, jag kan inte ens se hur många kommentarer det är nu. Men det är 250 pers här inne och typ 150 plus kommentarer liksom. Så att jag hinner ju inte svara på allt. Det är alltid så. Och då tar jag dem som jag kan svara på. Så jag kan tyvärr inte svara på allt. Och är det så, som sagt, att man vill ha en liksom tvingat svar på någonting, så får man lägga en superchat och då dyker frågan upp här uppe. Så. Räcker att skriva frågan en gång, skriver sätt. Precis, så är det. Ett misstag man kan göra är att lita på marknaden. Mr. Market som den heter, ja, precis. Att bara stirra blint på att någonting går upp och då har de rätt, eller si och så. Det är en jättebra poäng där, Greentree. Så är det ju. Så stirra er inte bara blind på kurserna. Bara för att börsen är på topp nu betyder inte det att det är något bra. Det kan vara dåligt också liksom. Så att, tänk på det, sommarbörsen kan vara lite trist också. Oskar frågar, är Nibe en bra aktie långsiktigt? Jättesvårt att svara på. Nibe har gått ner ganska mycket för att det blev tuffare i världen. Dels med inflation och sånt, och med räntorna som steg raskt då, så såg de dämpad efterfrågan. Om vi kollar här, vi klickar bort estimaten, så ser vi en ordentlig nedgång från till Q1 då, jämfört med Q1 förra året. Minus 18% helt plötsligt. Och det är ju en ordentligt minskad efterfrågan. Och sen helt plötsligt så har många tagit hem lite vinst i förskott, tror jag. Sen nu har det ju fortsatt att rasa då, men om vi kollar här. Så såg vi här nu då. Jag tror att det var... När var det? Ja, men från början på året, våren och sen fram i maj här, så började den dra iväg till liksom från 50-lappen upp till 60-lappen och sen så har den studsat ner igen. Men vad som hände här då, det är att många tänkte att men nu är botten nådd i Nibe.
Och det är farligt att tro det, för att nu har det ju kommit ut indikationer på att det är fortfarande någon konkurrent då som, jag tror jag läste lite om det, att det var någon konkurrent som man hade hittat som här, ja, precis, sektorkollegan Thermia införde korttidsarbete för del av personal för att undvika varsel, och det indikerar ju då på att ja, men den här minskade efterfrågan kanske inte är över. Så att man ska inte ta hem vinsten i förskott, att det har bottnat ur liksom. Men jag tror absolut att Nibe kan vara ett bra investering långsiktigt. Men frågan är det härifrån eller är det om 3 månader eller 6 månader? Och det är därför jag tjatar om det. Köp löpande, spara lite då och då. Omöjligt att veta vart botten är. Ska man köpa på 60 spänn, 50 spänn, 40 spänn? Det är ingen som vet det. Och en aktie kan alltid gå ner lite till. Det får man tänka på. Och sen får man heller inte göra så här att man kollar på vad har aktien stått i som mest och att den ska tillbaks dit. Det är jättefarligt att göra det. Jättefarligt. Då ska vi se. Vad har vi nu då? Hjorten. 250 pers låter inte mycket i YouTube-mått mätt, men tänk om det hade dragit 250 pers till en aula eller liknande, så får man lite perspektiv. Exakt! Och det är helt sjukt när man tänker på det. Det är helt sjukt. Om man tänker 250 pers typ här inne. Det hade varit hela jäkla lokalen fylld. Jag menar, om man tänker att man gick i skolan och man hade 30 pers i klassrummet, det var ju tjockt liksom. 250 pers är fan mycket folk alltså. Men ja, det är sjukt där. Så jag kommer ihåg när vi var över 300 här på streamen, så det var riktigt skoj faktiskt. Jag har ju lovat då som sagt att vi lottar ut lite böcker sen om vi når ett mål. Men vad ska vi säga? Ska vi säga 100 likes eller? Kan vi nå 100 likes så kör vi lite böcker. 3 böcker i alla fall tycker jag att vi kan tävla ut. Ja. Bygger du extra kassa vid dyr börs till exempel nu då? Förutom Kina. Ja, men jag har byggt kassa dels för att jag har använt en del av kassan nu senaste tiden. Så nu är det bara tillbaks igen och bygga upp ännu mer buffert. Jag tycker alltid om att ha lite stridskassa, och nu har jag ganska mycket kassa fortfarande. Men jag ligger fortfarande kvar och köper liksom löpande. Det gör jag alltid. Och sen så får vi ett rejält ras ner. Då blir det fan att bränna den här kassan alltså. Shit, det rallar in likes här nu. Kul, tack så mycket. 75 stycken är vi uppe i redan. Okej, då ska vi se. Kan du inte göra en ny video där du frågar folk på stan om de äger aktien? Känns som flera folk har börjat investera sedan dess. Jo, jag vill jättegärna göra det. Jag måste bara hitta någon som kan filma åt mig. Så borde du kunna ordna det. Tjena Omar, trevligt att se dig. Trevligt att se dig. Kolla Kongsbergsgruppen på Börsdata. Absolut, det kan vi göra. Helt klart. Kongsberg, vad har vi Börsdata? Här har vi Börsdata. Kongsberg. Kongsberggruppen. Och sen så kan vi börja med att kolla på lite längre sikt då. Ska vi se så att vi får det lite tydligt. Vilka marginaler har vi? Vi har vinstmarginalen, ebit-marginalen. En stigande tillväxt, växer, ja, rampat upp tillväxten här nu. Då kan vi kolla ifall de har köpt några bolag kanske, eller tryckt fler aktier. Det har de gjort här någonstans, 2019 tryckte de fler aktier, och sen så verkar det som att de har gjort årsköp faktiskt. Då har antal aktier minskat, det är ju roligt att se. Och sen så kan vi ju kolla då på vinst per aktie kanske. Trycker vi upp den stapeln här. En fin vinsttillväxt per aktie här, riktigt fin faktiskt. 31%, 35%, 29%, 50%. Oj. Ja, det här ser ju trevligt ut faktiskt. Vad har vi för värdering då? Vi har ett P-tal på 22, 28, 39 nu. P40 då. Om vi kollar på kvartal för kvartal. Då har vi P39 där, ja precis. Ja, men det är lite...
Med tanke på att de växer vinst per aktie med 52% så är ju 39 i P inte jättefarligt då. Men frågan är hur länge kan de fortsätta att göra det? Det är väl det som är frågan då. Men intressant bolag, norska bolag, det är ju kul att se och inte bara svenska. Bra tips Kenta, härligt. Har du kört någon daytrading eller swingtrading? Om ja, vilken plattform använder du? Ja, det gjorde jag i början av min karriär. Då körde jag Avanza främst, men sen så har jag testat lite på IG, gick inget bra. Skilling med, men Robomarkets är ju en plattform. Jag tradar inte där, men det är ett billigt ställe om man är aktiv trader då. Men jag skulle säga om man är nybörjare på det så börja kanske bara med ett demokonto på en sån plattform. Finns länkar i beskrivningen också. Och testa först. Bränn inga pengar, inga riktiga pengar liksom. Och sen så Avanza Nordnet funkar också. Så det beror ju på om man vill ha hävstång och sådana grejer. Och jag har en guide på Spara Cash också som du kan gå in och läsa. Så att du... Men tänk på att det är jättehög risk och jag är urkast på trading och därav så sysslar jag inte med sånt längre då. Jag har väl swingat lite och sådär, men swing-tradat alltså, men inte mer än så typ. Okej, vad har vi mer? Måste dra, kan du inte säga hej Danny, vi är live så det ser ut som det jag kollar på ikväll. Hej Danny, vi är live! Snyggt! Vi ses ikväll, ha det gött! Håkan Persson, tjena Marcus, jag är 15 år, tack så mycket för att du gjorde så att jag började med aktier och fonder. Tjenare Håkan, vad kul att höra. Det är sånt här som gör mig så jäkla glad alltså. Tack för att du bekräftar det och att du hojtar till. Riktigt roligt att höra faktiskt. Bra jobbat. 85 likes, vi har 15 likes kvar till bok-giveaway så ligg hårt på knappen. Noah, i vilket typ av konto borde man ha sin buffert? På ett vanligt sparkonto eller typ i fonder? Jag säger alltid sparkonto när det kommer till buffert. För buffert är ju pengar du vill ha som... I vårt fall så pajade våran frys och då behöver man ju ha pengar för att kunna köpa en ny. Som tur är så bor vi i hyresrätt så att vi behöver inte pröjsa för det själva. Men pengar som man har på buffert vill man ju kunna använda till när man behöver det. Då vill man inte sitta i en fond som kanske har rasat 20% och behöva sälja av den. Så jag skulle säga släng in dem på ett sparkonto. Det är mest safe alltså. Mest safe, helt klart. Sampe. Jag vet inte varför det är fel kommentar som dyker upp ibland. Kör du några ETFer? Jag köpte Vanguard Japan för den och japanska marknaden låter intressant. Okej. Ja. Vad har vi då? Vanguard Japan. Vi har Vanguard Japan här. Och den har, det finns ju så många sådana där, men vad har vi här då? Kan vi få en avgift? 0,18 och innehav Toyota, Mitsubishi, Sony, Tokyo, Mitsubishi, Kensk, Hitachi. Ja du, jag har jättedålig koll på, jag känner ju till bolagen men jag kan ju inte de här. Jag har jag några ETFer nu? Nej, jag tror inte att jag har det. Jag har länge varit sugen på det faktiskt. Jag hade lite mer ETFer förr. Och rates och sådana där grejer, men inte längre. Men till exempel Nordnet som ni ser, de har ju faktiskt en jäkligt bra deal. Så gå gärna via länken i min beskrivning och signa upp ett konto där. För där kan man nämligen månadsspara i fonder då. Ska vi se om vi hittar... ETF-lista. Så ska vi se, för då kan man se här tillgängligt för månadsspar. De här kan man alltså månadsspara i courtagefritt. Vi ska se, vad har vi den? Månadsspara i courtage i ETF här. Det här är riktigt bra. ETF månadsspara. Det kostar ju en avgift när man köper en ETF. Boom! Hossam is back in town again. Det är kul att se dig. Det där namnet känner jag igen. Ja, tack för det medlemskapet hörru Hossam. Ja men så back to ETF då. Så
då kan man månadsspara courtagefritt i ETFer och minsta beloppet för månadsspara är 500 i månaden. Men då kan man välja några sådana här ETFer då och liksom köpa. Och de har ju en ganska låg avgift och en ganska kul riskspridning. Och då kan man ju kanske välja den här Japan-fonden, inte den listan. Vi kan väl gå tillbaks till den här listan då. Tillgängligt för månadsspar, så kan man sortera på låg avgift. Och sen så kan jag ju ändra mina inställningar här så vi får en stor så ni ser någonting. Så då har vi till exempel S&P 500 här för 0,05 i avgift. Och sen så om man kollar till exempel på ett år så har vi ju en blockchain ETF, semiconductors, alltså halvledare till exempel. Ganska roliga ETFer med specifik spridning då. Uran till exempel, om man tror på kärnkraft, har vi här. Den är ju intressant. Så ja, haffa ett konto på Nordnet och kolla in listan faktiskt. Kan jag rekommendera. Hopp. Då ska vi se. Vad är en ETF, frågar Kat? Ja, men jättebra fråga. Det är en börshandlad fond. Så nu tror jag att börsmarknaden är stängd då, va? Men de här kan man ju då köpa på dagen. Så att en vanlig fond, så vet ni att då köper man fonden så får man vänta 2 dagar innan den kommer in på kontot. Men den här kan man till exempel köpa och sälja under samma dag. Så jag kan hoppa in i den här liksom under dagen och ifall jag får panik så kan jag sälja av den på dagen. Så det är skillnaden då, och det är därför som det är courtage på ETFer. Men därför så är månadssparandet ganska bra på Nordnet, eftersom då slipper du det här courtaget då. Så det är en börshandlad fond helt enkelt. Dilshad köpte bullcertifikat en gång. Jag måste svara på, jag såg att Hossam har skrivit en fråga. Så jag tar den alldeles strax. Ska vi se. Jag ska bara spara den så jag inte glömmer. Hossam. Där. Bra. Add to. Ja, men vad fan, jag skulle ju spara den här. Favorita den ju. Okej, nu ska vi se. Det går inget bra nu. De har gjort om det här streamingprogrammet. Vad hade vi för fråga ens? Nu har jag helt glömt bort. Dilshad var det. Jag köpte bullcertifikat en gång, var ej mycket back. Kan tycka det är kul, ibland köra lite riskbegränsad del. Ja, men så är det ju. Jag körde också mycket bull och bear back in the days. Torskade en hel del pengar. Tjänade en hel del pengar med, men jag gick ju netto minus alltså. Ja, nu ska vi se då. Nu ska vi ta upp Hossams fråga här. Vad tycker du om Toyota Motors? Ja, men Toyota, det kan väl inte vara något fel att äga det. Jag undrar om vi kan få upp dem i börsdata, men jag tvekar på det. Men det borde gå att hitta det på någon annanstans. Ja, men där kan vi undra om det är den här då. Toyota Motors. Ska vi se, för det måste ju vara liksom, vad heter det? Japanskt. Okej, om vi kollar på kursen då, har varit helt okej. 58% på 5 år i år, plus 8%. Men kollar vi börsdata så ska vi se om vi kan ta ner vinst per aktie. Helår 10 år så har man 2020, 2021 lite sådär. Sen har man vuxit ganska bra 2022, 2023. Och 2024 växt med 15, 18, 21%. P-tal på 8 bara. Det är ju ganska billigt faktiskt för en sån tillväxt då. Men vi ser att från 2022 till 2023 så minskade vinsten faktiskt. Så vinst per aktie sjönk då. Men sen så har den gått upp ganska mycket till 2024. Så det är ju intressant, helt klart. Men det är väl ett ganska stabilt bolag ändå. Men frågan är ju varför man har vuxit så här mycket då senaste 3 åren. Det är ju din uppgift att ta reda på. Och sen så då spå ifall det är någonting som kommer att hålla i sig framöver då. Men värderingen ser inte så tokig ut skulle jag väl säga. Men sen kan ju den vara dopad lite på grund av att man har vuxit så mycket med då. Så. Då ska vi se. Vad är skillnaden mellan ETFer och fonder? Jag svarade ju lite kort på det förut då. Att ETFer kan du köpa på dagen. Det kan du inte med en fond.
Och ETF brukar ha lite olika spridning. Det kan vara väldigt nischad spridning eller väldigt bred spridning. Och sen att du kostar en köp- och en säljavgift. Det har du inte i fonder. Ja, Samplex svarar på min fråga där. Guld värd är du, riktig kung alltså. Då ska vi se. Är det så, har jag tappat de här pluttarna på medlemmar eller? För att de brukade ju synas förut, men de ser vi inte längre av någon konstig anledning. Ja, de har uppdaterat det här programmet, så det kanske är därför. Själv så äger jag en Toyota, kul! Bra gjort. Vad är dina tankar kring storskogen? Jag brukar kalla dem för snorskogen back in the days. Ja, men det är ju ett förvärvsbolag, de är likt typ Lifco, Indutrade och så vidare, men de har en helt skev spridning av bolag som de köper upp. Nu har den då i år återhämtat sig lite grann sedan våren här. Från 5 spänn, vi ser på 3 månader plus 55%. Det kan ju ligga lite anledning i varför, för att räntan har gått ner och inflationssiffrorna ser bättre ut och sånt då. För de här bolagen har ju köpt upp en massa bolag och tryckt nya aktier och så vidare, har mycket skuld. Och bolag som har mycket skuld, de gynnas ju av att räntan går ner då. Som vi kan se här så har de sedan 2018 haft en explosiv tillväxt. Men sen har det liksom stannat av här efter 2021 då, eller 2022 då, efter covid och när räntorna gick upp då. Man kan ju kolla det på antal aktier också, så kan vi se om vi trycker upp den här. Ja, den har inte gått så mycket, men de måste ha tagit väldigt mycket skuld tror jag. Och problemet med storskogen som jag ser det är ju att man har så mycket konstiga bolag tycker jag. Storskogen, kan vi kolla portföljen. Om storskogen, affärsområden, vad jobbigt de har gjort det. Alla bolag här. Då ska vi se. Industri, services, sidan laddar knappt. Det är väl också ett svaghetstecken, för vi ser inga loggor. Trade, ja men man har liksom så här, kolla här. Health and beauty, niche business, home and living, digital services. Man köper upp så konstiga bolag tycker jag. Man köper upp liksom frisörer. Sen köper man upp industribolag. Här, kolla Hair Concept, vad är det för någonting? Cosmetics, golvgrossisten, massa så små bolag ute på vischan. Huddingshus. Man äger så extremt mycket konstiga bolag tycker jag bara. Riv- och hålborttagning. Plåthuset. Tunga lyft. Det är säkert jättetrevliga bolag, men jag förstår bara inte spridningen liksom utav bolag. Men nu när räntan är på väg ner, ja, det kan det säkert vara så att aktien fortsätter upp. Men jag tycker att det är för konstigt helt enkelt att äga så mycket bolag. Så jag har svårt att se synergierna i det. Ja, okej. Mycket frågor här nu. Jag försöker ta så många som jag hinner med och de som jag kan svara på. Edmond frågar, kan du förklara vad en inlösenaktie är för någonting och hur det påverkar Kinneviks aktier? Ja, Kinnevik har ju gjort en inlösenaktie med split. Men det man egentligen har gjort då, det är att man har delat ut en stor del utav kassan helt enkelt. Man sålde ju av lite Tele2 eller rubbet, jag kommer inte ihåg. Och då har man fått såna här inlösenaktier i sin portfölj. Så de delar ut 23 kronor per aktie. Och den här Kinnevik IL då står för inlösenaktie. De här kommer då vid datumet lösas in emot pengar. Du kan sälja den här över börsen. Men då får du inte ut 23 kronor. Så om du läser på den här så står det här nu då. De genomförde 7 juni en aktiesplit 2-1. Varav en aktie är inlösenaktie. Om du väljer att inte sälja dem så kommer de vid periodens slut att automatiskt lösas in för 23 kronor styck. Det här sker preliminärt 2 juli för dig som inte sålt inlösenaktien. Och fram till 25 juni kan du då handla med den.
Så efter 25 juni så tar det slut och kan du inte handla med den längre. Och 2 juli så kommer du få pengarna. Det här är ju bara liksom att sitta på. Sitt på den här, gör ingenting. Säljer du av den så kostar det courtage. Så om du inte verkligen behöver pengarna snabbt då, och kanske har courtagefritt eller någonting, så då kan du sälja. Men sitt på den. Du kommer få 23 kronor per aktie. Typ som en utdelning kan man säga. Hur många likes är vi uppe i nu då? 94 stycken, så det behövs 6 stycken till. Bör man lägga in 15 000 på Investor B? Ja, är det för sent att köpa Investor? Är det en del som har frågat. Först och främst så kan vi ju kolla här nu. Vi kan se här att Investor B handlas till 286,85. Vi ser att Investor A handlas till 286,50. Så jag brukar hellre säga köp den som är billigast. Här ser vi Investor A-aktien. Den är lite billigare, men nu handlas de ganska nära varandra. Om du ska lägga in 15 000 är jättesvårt för mig att svara på. Jag skulle istället säga att gör typ som jag gör. Här ser vi ju då min bolagsportfölj, men jag sprider ut köpen. Jag köper lite här, köper lite där, köper lite där och så. På min privata portfölj så hade du sett ännu mer liksom pluttar. Så om 15 000 är allt du har så kanske sprider ut köpen. Är det så att du har 2 miljoner och vill köpa Investor för 15 000 så ja, men gör det. Visst. Investor handlas till en substansrabatt just nu på drygt 10% tror jag. Och det är inte för skam ändå. Men tänk på att Investor har gått extremt starkt i år redan. Det är ju liksom 25% upp då. Så tänk på att börsen har gått upp ganska mycket liksom. Och var då beredd på att ifall det är så att vi får lite svagare börs i sommar så kan säkert Investor falla lite grann då. Och därför brukar jag ju säga, tryck inte in allt på en gång utan sprid ut köpen. Investor handlas till drygt 10% rabatt som sagt. Kollar vi historiskt, om vi kollar ner här på trenderna då, så ser vi att beräknad medel är ungefär, ja, senaste året, ja, med drygt 12%, som högst 17, som lägst 5. På 3 år som högst 18, på 5 år 26. Så jag brukar säga den handlas kring liksom 10-20%, då är det nog ett bra köp i Investor. Är det så att den handlas till exempel en premie som vi ser här, då kanske det inte är så smart att köpa Investor. Men. En fint investmentbolag. Okej, vi har över 100 likes. Fucking brothers and sisters. Herregud, det där var cringe. Riktigt jäkla cringe. Ja, men grymt. Vi kör väl en liten bok-giveaway om kanske en halvtimme kanske. Eller vad säger ni? Eller en kvart. Vi får se hur länge vi orkar köra. Jag är lite sliten idag. Men grymt. Då är det spikat i alla fall. Får vi se, vill ni ha fler böcker så får ni gilla med. Jake, med tanke på din CS-bakgrund, har du någonsin funderat på att investera i det? Nej, jag såg att NIP skulle noteras och jag skulle absolut aldrig kunna investera i det faktiskt. Vad för bok, frågar Brugge. Den som du redan har, för det är de som jag har. Miljonärsboken då. Jag kan ju plocka fram böckerna såklart. Men jag kan ju samtidigt ge lite boktips också. Vi ska se, har vi de här? Nej, jag har låst skåpet. Ska se om vi hittar en liten. Nej, men vi tar fram lite andra boktips då. Och jag har ju faktiskt en sån här guide på Spara Cash. En liten lista på lite aktieböcker som man kan köpa. Om man är intresserad av att lära sig mer. Och Emil, du som har läst så många böcker, du kan ju tipsa om dina favoriter. Jag ska bara låsa upp mitt skåp. Och plocka fram böckerna. Ni hör mig fortfarande, va? Ska se, jag är ute ur bild. Jag har simmat ut ur bild. Lite kul. Nej, fel håll på nyckeln. Haha. Kom igen nu då, skåp. Så, nu fick vi upp skåpet. 3 böcker så har vi. Sådär, så det blir de här böckerna. These books are we driving. We are driving with these books. Miljonär i hängmattan. Kommer Emil bli besviken, men. Hur funkar skatten på Trio? Den funkar precis som vanligt. 30% skatt på vinst. Det är bara att köra.
Då ska vi se. Hade vi någon mer fråga kring böckerna? Nej, men jag skulle ju surra lite om böckerna då. Som vi sa här. Emil Brugge, jag tycker The Acquires Multiple är ett måste. Det är gött. Han är hardcore den här grabben alltså. Riktigt hardcore. Nej, men sen den här vill jag ju rekommendera till alla. Pengars psykologi, den är skitbra. Det är en av de bästa böckerna jag läst tror jag. Så den gillar jag starkt. Jag har faktiskt idag fick jag en liten notis för jag har reserverat den här boken. Ta din tid och läsa den. Så den har jag börjat läsa, verkar helt okej. Lite mer komplicerad än vad jag hade sett fram emot. Men jag har bara kommit typ 40 sidor in. Så den har jag lånat på bibblan. Sen har vi investeraren såklart. Jonas Bernhardsson och en annan utav honom investerar som Mästarna. Alla de böckerna finns listade på typ på Sparcash då. Så om man går in på min sida, jag kan lägga en länk i chatten, aktieböcker. Så hittar man en lite länkar till olika bra tips. Då ska vi se. Snabb fråga. När vet du att du ska köpa en aktie du kikar på? Funderade för mycket och missade att köpa mer Apple? Ja, men kolla på värderingen. Först och främst. Så att det handlas till en rimlig värdering. Och sen så titta framåt. Om de växer med 10-20%. Är det rimligt att de värderas till samma eller till högre? Eller något sånt. Vad tror du framtiden är? Det är jättesvårt. Det är ju väldigt olika från aktie till aktie då. Tack så mycket Liam för prenumerationen. Så ja, men sen är det väl lite momentum och sådär också. Vissa bolag. Ta till exempel Nivika. De har jag ju ägt ganska länge liksom. Men sen så vände ju trenden. Då har jag börjat handla mer. Om man kollar här i sen noteringen i Nivika så köpte jag typ en bevakningspost. Jag tror det var här någonstans tror jag. Eller om det var ännu tidigare typ 70 spänn eller någonting. Och sen så bara låg jag kvar med den bevakningsposten, gjorde ingenting. Och sen började jag handla lite mer typ här. På liksom, ja men 25-30 spänn någonting, typ så. Och då är det ju för att liksom, ja, andra saker har hänt. Man måste ju kolla på underliggande fundamenta. Till exempel där då att räntorna går ner. De har gjort en ny emission. De har gjort sig av med skuld. Alltså, så det är väldigt olika från aktie till aktie. Så det går ju liksom inte att ge ett svar för alla aktier. Men värderingen är ju en enkel och bra grej att börja titta på. Skulle du kunna kolla på MSCI på börsdata? MSCI, de har jag inte koll på. Är inte det en fond liksom? Nej, det är ett bolag faktiskt. Det hade jag inte koll på. Det hade jag icke koll på. Vad gör de för något då? Ett amerikanskt teknikbolag specialiserat mot finansiella sektorn och tillhandahåller diverse digitala verktyg för indexdataanalys och integration. Ja, så finansbolag liksom. I år minus 15%, men på 5 år har de gått ganska starkt faktiskt. Vi kikar hur det ser ut här då. På helår så ser vi att de växer med drygt 10% per år, 15% per år. Växer vinsten också med 20% per år. P-tal, de har haft ett P 55, nu mera P 33. Så ja, lite saftig värdering kanske, men annars så växer de ju fint och växer vinsten också då. Så ja, lite saftig värdering kanske, men jag som sagt kan inte det här bolaget jättebra då. Men helt klart. Såg dig i Mall of Scandinavia idag. Ja, I wish att jag var där, men då såg du nog fel. Då såg du någon annan. Tjena, snygg hoodie skriver Axel. Kung ju. Jag hade den med mig här, så jag drog på mig den här nu. Tack så mycket och tack för hoodien. Vad har vi mer då? Vad säger du om Evo som långsiktigt innehav 10 år plus? Jag tror nog att Evo härifrån på 10 år kommer bli ja, men det kan nog bli en bra investering. Sen har inte jag en aning om ifall det kommer bli en 10-bagger liksom eller så. Men det är ju inte alls en alltför farlig värdering i dagsläget tycker väl jag då.
Det är ju bara att kolla på hur de har levererat. Sen är ju frågan hur länge kan de upprätthålla den, alltså det här liksom. Det är ju det. Och vilken tillväxttakt kommer de kunna ha och så vidare. Men om vi tittar på, om vi kollar på rullande 12 senaste 5 åren kanske, så ser vi ju en skapligt fin graf. Sen så kan vi kolla på vinstmarginalen som kanske har toppat ur lite här då. Kan man fortsätta höja vinstmarginalen? Ja, svårt att se det kanske. Och sen så är det vilken tillväxttakt kommer man kunna ha framöver då? För den har ju gått ner. Om vi kollar, ska vi se, kan vi få fram, här ser vi du year on year nettoomsättning, alltså tillväxttakten då. Om vi klickar bort bruttomarginalen och vinstmarginalen så ser vi den lite tydligare. Och då ser vi att den har ju kommit ner ordentligt, ner till 20%. Och då kanske de inte förtjänar en lika hög multipel som tidigare. Så därav handlas den nu då till drygt P18, men framåtblickande lite billigare. Men jag tror absolut att den borde kunna ge en fin avkastning på 10 år, absolut. Okej, vad har vi mer på tapeten då? Jag har tänkt fylla på Evo rejält om den touchar under 1000-lappen. Snyggt! Har du snackat om Trio? Jag har nämnt dem lite grann. Så de kör ju en sån 100 spänn gratis idag. Så passa på innan de tar slut då, va? Köra någon tävling hos dig. Va? Vad har han nu skrivit? ja, men kul Axel. Det borde vi göra. Vi borde köra någon tävling. Har vi någon fråga? Alla bara chattar med Axel nu, så jag är helt ur balans här. Skulle kunna kika på Apollo Global Management på Börsdata? Ja, men det kan jag göra. Apollo Global Management. Vuxit ordentligt här senaste 5 åren, ser jag. Växer riktigt fort ser det ut som. Om vi kollar på antal aktier då, hur ser det ut där? Antal aktier de verkar ha tryckt en hel del aktier. Om vi kollar på vinst per aktie då, hur har man gjort där? Då har det varit lite skakigt, inte lika stabil trend faktiskt. Men den har ju vuxit senaste kvartalen i alla fall. Tillväxttakten också taktat ner lite grann då. Vad är värderingen då? What do we have here? P 13. Ja, inte jättefarligt faktiskt. Men nej, inte helt tokigt faktiskt. Men jag som sagt, ingen koll alls på det bolaget. Vill du köra en liten uppdatering inom energisektorn? Det är way out of my league. Way out of my League. När flyttar du tillbaka till den varma oasen Målilla då? Livet är grönare och luften skönare på landet. Ja du, det är en bra fråga faktiskt. Om 5 år kanske. I dagsläget inte. Men kanske om några år, vem vet. Men Målilla, nej jag vet inte. Nej, det får nog bli en annan ort i sådana fall. Men ja, jag vet inte. Man måste ju flirta lite när man får fin besök. All right. Vilken bransch bör man ha koll på efter att räntorna lugnat ner sig? Ja, men jag är ju fortfarande sådär, fastigheter känns som en självklarhet när räntorna är på väg ner. Men sen så har vi ju massa andra bolag då. Som de som har problem med skuld såklart. De kan ju vara intressanta. Men jag tror kanske inte att vi ska ha en så här ränta ner till 0 igen. Utan det kanske mer är sunt att ha den ner mot typ 2%. Får vi nog leva med faktiskt. Och det är ju inte allt för högt. Det är ju ganska låg ränta ändå liksom. Så fastigheter är väl det som jag tycker är roligast. Men vad har vi mer då? Förvärvsbolagen kanske. De tycker jag är intressanta. Även om jag inte äger några så mer än genom mina investmentbolag så. Ja, Axel, om du vill hoppa in i streamen som gäst så är du välkommen. Det är bara att hojta till.
Tankar om Axar om tankar. Jag har ingen aning om vad AXA är faktiskt, så vi kan väl se om vi får upp något kul här. Då är frågan, är det tyskt eller är det franskt? Och hur ser siffrorna ut? De ser lika ut, så att det verkar ju vara samma bolag då, men kanske noterat på olika ställen. Kan det vara franskt? Ja, det verkar vara franskt, fast det är listat i Tyskland med då. AXA är verksamma inom försäkringsbranschen. Jaha, okej. Specialiserat inom försäkringsområdet som liv- och hemförsäkring. Och sen även då kringtjänster som kapitalförvaltning. Det brukar ju vara så. Ja, och här ser vi ju en kanske lite mindre liksom uppenbar trend då, va? Det är lite upp och det är lite ner. Vinsten ser också ut att vara, ja men över tiden då upp, men senaste kvartalen minskat lite grann då, va? Värdering på P11. Jag har inga direkta tankar där faktiskt. Dessvärre. Så. Nu kommer de här tankar om. Bolag som Svolder och Creades. Ja, men det är bra, två bra investmentbolag. Vi kan ju kolla på substansvärdet eller substansvärderingen. Nu ska vi se, vad var det? Svolder och Creades. Jag såg att du skrev något om att du var sås i skallen, Axel. Du är inte ensam om det, jag är också helt slut. Svolder handlas till 8% premie. Det är väl lite saftigt kan jag tycka. Vi kan väl kolla vad det är snittet över tid. Om vi får fram här. Snittet över tid just nu beräknad 7,79. På ett år handlas till högst. Det ska ju egentligen stå lägst där och högst, men ja. Här då, högst premie eller högst rabatt på 3 år 8% och sen som mest premie då 30%. Så det är ju saftigt. Så det är inte jättehög premie nu jämfört med vad det har varit, men det är fortfarande en premie ändå. Och det är ju liksom småbolags investeringar, de är ju aktiva. Och de har ju varit duktiga, Svolder, helt klart. Creades har vi också, men där får du ju mycket Avanza får man tänka på. Så förtjänar den att ha liksom 1,38% i premie? Ja, men det kanske de gör. De har ju en hel del intressanta onoterade bolag i sin portfölj också. Men får man Creades till rabatt tycker jag ändå att den är intressant, helt klart. Så är det ju. Var på kontoret 6:30 i morse, så är det ett sås i skallen, men jag ska se om jag hittar lite energi någonstans. Det är bara att hitta till då. Det är bara att hitta till. Jag kan lägga länken till det på Twitter ifall du vill. Jag ska se om jag får fram den här. Vad har vi den här guest-grejen? Nu tvingar jag nästan in dig. Interview. Vad har vi den? Där har vi den. Ska vi se. Jag ska bara skicka över den till Axel här. Så du är välkommen in om du vill. Kan man få önska Traton på Börsdata, frågar Cat. Det är klart att du får. Traton lastvagnar är det väl. Och de har ju levererat hyfsat bra på börsen i år, har jag för mig. Och ska vi se här då. 53% upp i år. Nu har det återhämtat sig. Det har liksom kommit ner lite grann igen då. Men de handlas ju fortfarande ändå till en ganska rimlig värdering. Tillväxttakten har taktat ner lite grann. Men de växer ju ändå fortsatt typ 10%. 10% och innan dess liksom 30%. Och växer vinsten ganska, precis. Vinstmarginalen måste ha varit uppåt. Nice! Ja, kolla här på den här vinsttillväxten, alltså i marginalen då. Det är ju nice faktiskt. Ja, intressant bolag. Helt klart. Yes, första gången jag kan kika live, skriver Oskar. Kul! Men jag tänkte så här, innan alla tröttnar på mig.
så kanske vi ska lotta ut de här böckerna som jag har lovat nu. Eftersom ni har varit så snälla och vad heter det, likat, eller hur? Vi har ju 120 likes redan. Så det är gött. Så vi drar på lite discomusik och sen så ska jag ordna ett litet, vad heter det? Ett litet sånt giveaway-ark då. Perfekt, då kommer Axel in med. Smooth. Hallå du. Vi bara få upp en liten bild på dig. Kan vi få upp en sån? Var har vi den? Camera options. Där. Här har vi han ju. Tjenare. Du tvingar in mig så då får jag väl komma in. Ja, du får stanna så länge eller kort du vill. Ja, det är trevligt. Bara vara med en stund. Ja, nu kan jag flytta dig. Sådär. Får se det som en Axel härifrån Nordnet. torsdags-AV eller någonting. Du och jag här. Precis. Du byter den. Jag spottar ut den. Nu ska vi se. Ni får ställa frågor till Axel så länge medan jag fixar ett så här giveaway-ark. 2 legender i kvällens live, skriver Seth. Roligt. Ska vi se om jag får upp chatten här också bara. Ja, du får säga till ifall du inte ser den, för du ska väl kunna se den där. Du kan ju kolla på YouTube annars. Ja, jag kan inte erkänna på YouTube. Forms. Det var länge sedan jag gjorde det här nu. Google Forms. TJ frågar, är det värt att bli premiummedlem på Börsdata? Jag tycker det. Alltså, nu har ju vi ett samarbete med Börsdata på Nordnet, men alltså, det finns väl ingen bättre verktyg än Börsdata för vår nördanhet i aktier. Exakt. Jag brukar säga, har du pengarna så är det värt det. Helt klart. Make a copy. Ska vi se. Det var senast i mars vi körde en sån. 13 juni. Någon frågar vem jag är. Ska jag berätta vem jag är? Ja, Cat frågar jag. Axel heter jag. Jag har jobbat på Nordnet i 6 år lite drygt. Började väl först att jobba med våra mer aktiva kunder, alltså våra traders. Och nu jobbar jag i vårt marknadsteam. Jag är fortfarande kvar en hel del i denna avdelning, så det är en lite mixad roll. Så jag gör lite allt möjligt. Innehåll och är här. Lite framför kameran, lite bakom kameran och lite på Twitter och lite så här. Jajamän. Ja, men Axel är ju duktig på trading och sitter ju med de som är aktiva handlare och hjälper dem typ. Det är väl mycket sånt, va? Ja, det blir en del. Det är lite mindre nu än vad det var innan, men det är fortfarande en del liksom. Eftersom jag är i ett annat team, men jag är främst liksom mot de kunderna. Precis. Sånt. Nu ska vi se. Create QR code. Nej, det är fel. Ja, men det ligger en länk i chatten i alla fall. Jag stirrar på datorn för att se vad QR-code måste jag generera en. Så, för de som kollar på TV, vet du. TV alltså? Download JPEG. Jag har inte ens tänkt på. Nej, det är kul att folk gör det. Någon frågar varför jag ska byta till Nordnet från Avanza. Jag tycker både Nordnet och Avanza är väldigt bra. Däremot så kan man ju tänka att både Nordnet och Avanza har ett kom igång-erbjudande som är exakt likadant. Där man kan få gratis courtage och fondavgifter tillbaka upp till 5 000 kronor. Så man kan kanske vara kund på båda exempelvis. Sen är det lite beroende på hur man är som investerare och vad man vill investera i för saker. Det kan finnas lite andra saker hos Nordnet som kan vara mer intressant för dig exempelvis. Ja. De är ju liksom, det är väldigt liknande plattformar annars. Ja. Men testa båda för Guds skull.
En del Ja. byter och faller direkt i smaken för Nordnet. Och en del stannar kvar på Avanza. En del byter till Pareto, en del byter till Carnegie. Alltså jag tycker att det är det som är så bra för oss kunder, att det finns konkurrens som gör att det blir bättre för oss, helt enkelt. Ja, precis. Vi kör ju på liksom, vi triggar ju varandra och försöker pusha varandra för att göra det bättre för spararna. Så att det blir ju bra. Precis. Även om det är tuff konkurrens så blir det ju bättre i slutändan för alla kunderna. Ja. Ja, för alla som inte fattar vad det här är ovanför mig, så är det en QR-kod till de som kanske sitter och kollar på mig på tvn eller någonting. Kan ni scanna den så kommer ni till formuläret om ni vill kunna vinna en sån här bok, eftersom ni har varit så snälla och gillar streamen då. Så får jag ta en halvtimme och skicka ut de här en vacker dag till er som vinner. Så att, jag vet inte om vi ska slänga en klocka. Jag ser att det är bara 7 pers som har varit med, så som har signat upp sig än så länge, så det är stor chans att vinna en sån här bok, hur alla svenskar kan bli miljonärer i hängmattan. Nu har jag ju skickat ut ganska många sådana här böcker, så det kanske är många som tittar på streamen som redan har vunnit en bok. Så har man redan vunnit en bok kanske man inte behöver signa upp sig. Då ska vi se. Samplex. Varför kommer det fel kommentarer för nu? Mer passiva på Nordnet, work in progress, och lite mer aktiva på Avanza. Det är min setup i alla fall. Båda är riktigt bra. Nu blir inte Axel glad. Jag ska byta det, tycker jag, åt andra hållet. Jag kan hjälpa dig med det mer aktiva. Nej, ja, det är kul att vara båda. Alltså, jag menar, man kan ju säkert måla upp Avanza och Nordnet som att man är superkonkurrenter och någon form av Real Madrid-Barcelona-grej, men vi jobbar ju mycket mot samma mål, och jag tycker att man ska ju välja den plattformen som är bäst för sig själv och hitta det som man trivs med liksom. Ja, men precis. Så är det klart att det är bra om det är Nordnet, men man kan ha båda. Ja, exakt. Nej, men jag har ju hört en del åsikter, och det är ju många som jag har fått höra som är väldigt aktiva, som du har hjälpt och som har fått ett väldigt gott omhändertagande liksom. Och så att det är smaksak. Det är därför man måste testa, man måste prova. Ja, jag håller med. Jag håller med. Fråga Axel vilken som är hans funktion på Nordnet som är hans favorit. Jag gillar den haptiska feedbacken i mobilen när man drar över köp- och säljplupparna. Ja, jag med. Det är svårt att slå det alltså. När jag kände det först alltså, och sen så har jag ju en hyfsat ny iPhone med, va, så att så haptiska feedbacken är så jävla god alltså. Jag ska visa. Ja, den är riktigt nice. Ska vi se, uppdatera ens innehav i Shareville på en gång och inte dagen efter. Okej, jag kan ta med den feedbacken av Shareville. Vi har precis migrerat över Shareville till den nya sidan, eller till molnet så att säga. Så att senast för typ en halvtimme sedan så släppte vi Shareville-graf även på webben. Så att den var inte med innan i migreringen, så man kunde bara se grafen i mobilen. Men nu finns den även på webben. Nu är väldigt mycket över. Så här. Vad händer med Shareville på Nordnet? Allting är nu migrerat, det mesta. Vi stänger ner Shareville-sidan, Shareville SE imorgon. Och sen så ska det bara byggas på och göras ännu roligare och bättre på huvudplattformen i framtiden. Den får mycket kärlek nu, Shareville. Hur investerar Axel själv? Nu blir det en intervju med dig här. Ja. Nej, men det har gått lite olika. Det kanske är lite så här mognadsfaser i livet. När jag började på Nordnet så var det väldigt svårt att gå över från aktiv handel till att ha 30-dagarsregel. 30-dagarsregel innebär att man inte får sälja inom 30 dagar med vinst. En sån regel som är på de flesta bankerna. Det är rimligt. Så det var svårt att byta, liksom vänja sig av i det. Det tog ganska många år. Så att jag höll på med det mycket. Sen så har det varit mycket liksom, småbolag och lite allt möjligt.
men nu har jag väl en ganska bred portfölj för att jag har inte tid att lägga på det lika mycket. Så att jag har allt liksom befintligt kapital i aktier och sen så har jag ett månadssparande som går in i fonder. Så att jag har lite olika. Jag har en portfölj som är lite mindre med, som är lite mer risk i med lite färre innehav. Exempelvis där Calliditas låg, det var ju väldigt roligt att få ett bud. Och sen så har jag en större portfölj, kanske 4 gånger större än den lilla, som är lite bredare med lite allt möjligt i, men lite mer liksom stabila, riktiga bolag om man säger så, som gör vinst och som vissa ger utdelning och sådär. Så lite blandat. Om det var vettigt svar, jag vet inte. Nej, men det är ju lite svårt för dig att svara på också eftersom att du sitter på en sån position att du inte får snacka för mycket om enskilda grejer liksom. Så vi kanske måste förtydliga det så folk fattar det. Så han kan inte vara lika transparent som jag är tyvärr. Ja, det är lite svårt. Men fonder kan man prata om, tror jag. Jag vet inte riktigt. Ja. Det är så här lite lurigt och sådär. Ska vi se. Kan jag svara på frågor, Marcus? Jag vill inte ta över ditt program. Nej, men gör det absolut. Bara så ni vet så ligger det en QR-kod här uppe till giveawayn. Men bara för det så jag tänkte att vi slänger ut en fråga bara. För jag har tänkt på det här att det är kul att veta liksom vad folk har. Förut så har jag ju kört Mentimeter. Men de har begränsat nu så man kan bara vara 50 pers i Mentimeter och vi är 200 pers så det går inte. För jag är för snål, det är det. För att betala. Men jag vill veta hur många typ i chatten använder Avanza, hur många använder Nordnet. Så skriv jättegärna det. Typ om ni har konto på båda eller om ni har på en av dem eller vilken ni föredrar så vi vet liksom. Men vad var det för fråga som du hade då så kan jag... Samplex frågade hur fungerar Shareville? Just det. Du ska lägga upp en grafik. Tror jag aktiverar det med mina innehav visas inte på profilen. Så i Shareville så kan du välja vad du vill dela. Det är kontobaserat så att du kan välja att visa en ISK exempelvis eller du kan dela de portföljerna du vill. Så att du kan vara medlem i Shareville. Det är den här sidan som stängs imorgon. Ja. Du kan dela din portfölj, du kan dela ingenting, du kan dela allt, du kan välja lite vad som helst. Så just det. Det behöver man göra. Älskar ändå den här screenshoten med. Man ser liksom så här, Jocke Nordnet. Sen en iPhone 7. Den är gammal. Den är gammal, ja. Men det är sista, i natt så stängs hela sidan ner. Då ryker den. Men kommer det ligga under nordnet.se då istället eller? Ja, så Shareville ligger på nordnet.se, sen börs och marknad och sen Shareville. Så i nordnet.se/forum. Just det. Här Shareville under. Då fattar jag. Där ligger den. Det var en som frågade om du finns på Shareville. Jag finns på Shareville. Nu ska vi se. Ja, så ska vi se. Vad säger folk i chatten då? Båda Avanza använder jag testar Nordnet men gillar Avanzas app mer. Båda två. Avanza har båda. Avanza bara. Avanza har båda. Föredrar Avanza men använder Nordnet. Avanza och Nordnet. Avanza, Nordnet. Alltså det är lite blandat ändå. Men det finns ändå lite potential här för att ragga kunder känner jag. Ja, det tycker jag. Det ska vi alltid göra. Ja, så jag gör så här nu. Nu trycker jag upp en ny QR-kod här. Till de som inte har Nordnet så scanna Axel. Där kommer min affiliate-länk till Nordnet. För ni som inte har Nordnet. Jag vill att du ska dra lottningen här också, Marcus, så jag kan gå och äta. Okej. Jag ska inte sitta och raljera och förstöra hela din stream här. Nej, men kul. Men det är ju trots allt min stream, va? Nej, men det är 25 stycken på giveawayn som ligger där uppe. Om man vill, om man vill regga sig på Nordnet så kan man göra det här, där. Och vill man vara med på giveawayn så stänger jag den typ nu då om kanske 2 minuter säger vi.
Kan dra upp en liten timer. Kan vi dra lottning nu? Behöver gå och äta. Stackars kåren har varit med sedan 17:30. Ja, exakt. Jag har kört en timme och 40 minuter nu. Så. Sist jag tog in, eller sist men när du var med och hästen och Niklas, då körde vi typ 3 timmar ju. Ja, det var det jag sa, att jag tyckte synd om kåren för att jag kommer in här och sitter och babblar i att jag inte ska komma in här och förstöra din stream och göra livet jobbigt för dina deltagare. Exakt. Ja, synd. Jag har 3 stjärnor på Shareville. Ja, men snyggt. Bra jobbat. Ja, men nu ser ni i alla fall timern där uppe. Och det är ju tills giveawayn tar slut då. Så. Om du fick 10 000 kronor och måste köpa en aktie nu, vilken skulle det bli? Alltså det där är ju million dollar question, eller 10 000 kronors frågan. Det är skitsvårt att svara på, men alltså det är ju så tråkigt att säga det, men typ Investor liksom. Det är typ det alltså. Det sjuka med Investor är att så här, den är ju liksom rimlig för många. För att du får ju liksom nästan en fond med att bolaget själva har skin in the game. Ja, jag tycker det är lite intressant också ändå. Det var väl någon som sa, jag vet inte vem det var som sa, men alltså att de kanske inte ens förtjänar att ha en rabatt längre, att de ska ha en premieinvestor. För att med tanke på deras track record, och de har ju en hel del onoterat i portföljen nu också. Så, men jag vet inte, för att många andra investmentbolag handlas ju till premie liksom. Ja, jag tycker det investmentbolag är något fint. Vi ska bli glada för att vi har det i Sverige. Ja, verkligen. Trevlig lösning. 20 sekunder kvar tills giveawayn är körd. Tills den slutar. Då ska vi se. Samplix har ställt någon fråga. Jag är ledsen alltså, för jag ser inte ni som är medlemmar era pluppar i chatten längre. Jag gjorde det förut. Men vi ska se vad vi har då. Ja, vi tar lite sådana här så länge tills jag hittar den här frågan. JNSG, jag köper Avanza för långsiktigt sparande aktier och fonder och Nordnet för lite swing trade just nu. Snyggt! Jonas vet hur fonder och aktier funkar, men hur funkar obligationer? Och där har vi ett slut på giveawayn. Boom, då tar vi bort den här nu så ska jag stänga den. Kan du förklara hur obligationer funkar så fixar jag giveawayn. Hör du mig? Jag? Tar du till mig? Förlåt, jag satt och skrev. Jag är lite trött. Säg igen. Det är lugnt, det är jag med. Kan du förklara hur obligationer funkar? Hur obligationer funkar? Ja, alltså obligationer kan man se som, det är ett lån egentligen, som tas av antingen en stat eller ett företag. Och sen som låntagare, det vill säga typ fonder, privatpersoner och andra institut, så får man en årlig ränta. Sen så är det lite mer komplext än så, men det är på en väldigt hög nivå. Det finns olika typer av obligationer, olika typer av räntor som är fasta eller rörliga. Sådär. Men kort förklarat så är det så i alla fall. Bra. Nu ska vi se. Okej, nu måste vi ha den här spänningsmusiken här. Jag kan göra lite trummor här. Här har vi den. Boom. Och så ska vi dra in de här. Alltså det här är typ det bästa. Det är så jävla bra. Det låter verkligen som så här, vem vill bli miljonär eller någonting. Ja, jag vet. Nu ska vi bara hitta paste-list, där har vi den. Och så hoppas vi att det inte blir en så här server error som det blev någon annan gång. Apply. Yes, där har vi den. Det var hela hur många hade vi? 29 stycken, så det är stor chans att vinna här nu. Okej. Ja, men då får Axel ge oss ett ord
som Axel säger, och när han säger det så ska vi se, den som är snabbast i chatten, då stoppar vi hjulet. Ett ord. Ja, men... Ken. T-J-E-E-N. Ken. Ken. Klassiker. Ja, vi får se, det kommer nog ta tid här alltså innan folk kan stava till Ken. Medan den här snurrar. Ja. Fråga också om hur obligationer fungerar. De är ganska komplexa att handla för att de inte är på en vanlig marknad. Och oftast så behöver du köpa för minst 1 miljon kronor. Kan jag tillägga. Jag undrar om folk hörde vad du sa. Ingen Jag undrar har också det. skrivit Jag det. stavade det. Ken. Nej, Ken. Alltså tjäna fast med E. 2 E. Ja, Ken. Nej, nästan. Nästan. 1 till E. Kom igen nu, jag får kramp i fingret. Och du håller in. Jag måste klicka. Där har vi den. Williamskan. Yes. Yes, äntligen. Swooky, grattis till vinsten. Grattis. Snyggt. Nice, grattis, du har vunnit en bok. Du har också vunnit ett gratis medlemskap på Nordnet. Bara scanna Axels lugg så får du ett gratis konto på Nordnet. Nu måste jag markera det i mitt ark här också. Precis, just nu under en timme så är det gratis om det kund. Ja, exakt. Sen kommer det kosta pengar att bli medlem på Nordnet. Ja, Kul, jag hoppas att man får Swooky säga så. Det är ironiskt, men Ja. ja. Risktext här nere, säger vi. Och Felix är inne i chatten med the toppen is inte nådd, säger han. Nej. Rakt in upp till månen. Okej, nu säger jag då säger jag all time high ska man skriva i chatten. Fan, jag måste alltid byta fönster. Får vi en all time high? Vad fan. Jag tyckte synd om ditt finger så jag fick ångest. Okej då. Jag köper det. Sgi the King. Då ska vi se. Grattis till dig. Grattis Sgi. Du har vunnit en bok. Och så ska vi se. Nu tar vi på rätt fönster igen. Och en sista då. En sista. Vad ska vi ha då för ord? Man tror. Vi tar... nu får du säga något. Ett enkelt ord. Investor. Ja, den är bra. After Stream skriver Gustav. Ja, det är klart vi kör after stream på Discord sen. Så det är bara att hoppa in på Discord, lägger länk i chatten. Så kan man snacka voice röstmeddelande med oss. Samplex. Bra, tack. Samuel Bengtsson. Stort grattis till dig. Du vann också en bok. Ja, gratulerar ni tre. Sgi, Samuel Bengtsson och en till. Vem det nu var. Ja, det är nästan som Leif Loket Olsson här. Swooky. Jajamän, ni vann en dag. Dammsugare. Snurra på färgfemman här, vet du. Vinner en bok. Kattmat. Jag har ett avgassystem från Datsun och det vunnit. Och 10 kilo gevalia kaffe. Du har vunnit kattsand. Badsalt. Alltså otroliga vinster. Ja. Ja, ni har vunnit varsin sån här bok, Miljonär i hängmattan. Men vi kör såklart mer giveaway sen, så håll koll på Instagram och Twitter och Facebook och allt möjligt. Jag kör lite överallt när jag känner för det. Lite Nordnet kanske vi kan ha med någon tävling på också. Ja, men det var ju, folk var ju lite törstiga på den här hoodien i alla fall. Så... Men då är det ju så att ett krav på att kunna vinna en sån här tröja måste ju vara att man är kund på Nordnet. Så. Alltså att bekräfta det blir lite lurigt med tanke på banksekretess bara. Men vi får gå på att man är snäll. Jag brukar ju säga så här, men då får man skicka en screenshot till mig liksom inne på appen eller någonting. Så länge inte jag behöver vara med och verifiera något så är det okej. Skitbra. Så scanna luggen på Axel så ni säkrar upp den kommande tävlingen. Snyggt jobbat.
Ja, vad säger vi nu då? Vad har vi på agendan? Vi har 1 timme och 47 minuter på klockan. Och nu blir ju Axel ledsen såklart, så vi byter till den fliken. Jag tycker att båda är lika bra, men det är klart att det är roligt om det är Nordnet. Du tycker att Nordnet är bättre såklart? Ja, Men du tycker att båda är bra? Ja. Inte lika bra. Jag får mediaträna dig. Ja, precis. Jag borde vara mer håsande liksom. Men, ja, exakt. JNSG skrev 0 courtage, livet ut-tävling på Nordnet. Uff. Då det blir låter inte Lars-Åke glad. JNSG inte vill att jag ska ha ett jobb kvar. Ja, så är det. Nej, men vi tar väl och rundar av här nu, och som Gustav skrev afterstream, så jag knatar hemifrån kontoret och då hoppar jag in i röstkanalen på Discord. Så scanna, eller vad heter det, gå ner i beskrivningen på under streamen, så finns det en länk till Discord om man inte redan är med, och så finns det ett rum i Discorden som heter afterstream om man scrollar ner lite. Man behöver inte prata, man kan bara lyssna, men om man vill ställa en fråga till mig mouth to mouth, så kan man göra det. Och så tackar vi Axel för att han hoppade in lite spontant här och ville ställa upp, va? Absolut. Jag skrev samtidigt. Det är jättetrevligt att vara med. Det blev inte riktigt samma bildkvalitet som senast, för jag orkar inte rigga upp allting, men jag hoppas att det dög ändå. Det är helt lugnt. Jag orkar inte heller dra igång alla jävla diskolampor och grejer som jag har. Det är så ibland. Ja, då får det vara. Toppen, Marcus. Tack för att jag fick vara med. Ja, tack själv för att du ställde upp, och du fick svar där, Samplex, på din fråga. Så. Gött. Ja, men då hörs vi på Discord-gänget, och vi ses i nästa livestream om 2 veckor. Eller i nästa video. Ha det gött. Ciao!